Igår meddelade regeringen att man kommer att införa flera nya åtgärder för att minska smittspridningen i Sverige. De här åtgärderna kommer att börja gälla från och med imorgon på onsdag och innebär bland annat att vuxna ska begränsa sina kontakter och att restauranger och krogar måste stänga klockan 23. Den här kraftiga ökningen den tros bero på den mycket smittsamma omikron-varianten som vissa vacciner inte verkar ha ett lika bra skydd emot. Och samtidigt så väntar ju många fortfarande på sin tredje dos. Och ni har ju fått ställa era frågor om just det här, vacciner. Och med oss här i studion för att svara på de frågorna är Rickard Bergström, vaccinsamordnare. Välkommen hit. Tackar, tackar. God morgon. Jag tänker, innan vi börjar dyka ner i läsarfrågorna, du har fått en hel del sådana, så undrar vi över det här med Nuvaxovid, Novavax-vaccin som godkändes i slutet av december. När kommer det till Sverige? Vi skulle egentligen ha fått det förra året. Vi skulle ha fått det i april förra året. Men det har tagit väldigt lång tid för att företaget att utveckla det. Det är ett ganska litet bolag som tog sig an den stora utmaningen att gå från ett litet företag till ett stort företag. Så att de är jätteförtjänade. Eventuellt får vi doset i Sverige redan i februari nästa månad, men, eller i mars. Men sen återstår det då att se vad vi ska använda det här till. Därför att det här vaccinet är egentligen utvecklat som ett primärvaccin. Det vill säga man ska ge de där två första doserna. Och det har vi i princip gjort nu till de flesta svenskar. Så att Folkhälsomyndigheten, mina kollegor där, de håller på att fundera nu på vilka är det som ska få det här vaccinet. Just det. Det är inte säkert att det går att kombinera med Pfizer och Moderna. Det kommer säkert att gå så småningom. Det finns poänger i att man blandar olika typer av teknologier. Men det är inte godkänt för det och det finns väldigt lite studier än så länge. Så att så småningom till hösten kanske det blir så att Novavax kan bli ett intressant boostervaccin då. Från dos 3 eller 4 till och med. Men ni har inget datum för när det rullar in i Sverige och kan börja användas? Ja, de har aldrig sagt slutet på februari, men vi har ju lärt oss nu att de här leveransschemarna som företagen kommer med inte alltid håller. Med det så dyker vi ner i chatten. Vi börjar med en från Sofie som skriver: jag har en covid-infektion just nu och har en tredje dosen bokad till den 25 januari. Borde jag flytta fram den för att inte boosta kroppen för mycket? Att ha haft infektionen skyddar ju också en period. Borde hon flytta fram vaccindosen? Jag tycker att hon ska fråga sin läkare eller vårdcentral exakt i hennes fall. Va? Det kan finnas skäl till att kanske då vänta någon vecka emellan en infektion. Men jag vill säga generellt sett så är det så att de här, alltså, man ska aldrig missa möjligheten att få en vaccindos, ska jag säga. Det är mantra som gäller i min värld, så att säga. Va? Att även om du har haft naturlig infektion flera gånger så är det så att vaccinen ger ett standardiserat och väldigt brett skydd. Och så vet vi hur otroligt säkra de är vid det här laget. Det är liksom över 1 miljard människor i USA och Europa, om vi tar de länderna. Med jättebra biverkningsuppföljning och så. Det har gått jättebra. Så att det finns inget skäl att tacka nej till en vaccindos om man blir erbjuden. För på samma tema så undrar Helena, hur länge kan man skjuta på den tredje dosen om man har covid nu och har tänkt ta den tredje dosen i februari? Ska man skjuta på den? Jag tycker inte. Jag tycker att varje person bör liksom rådfråga sin läkare eller annan vårdpersonal. Va? Men jag tycker generellt sett att man inte ska hålla på och skjuta på någonting. Utan finns det möjlighet att få vaccin så ska man ta vaccin. Oavsett om man har haft en infektion nyligen. Ja, jag tycker det. Det finns inget skäl. Det liksom, finns ingen skada i att ta ytterligare en dos. Och som sagt, vaccinen ger ett väldigt brett skydd. Ger ju liksom antikroppar mot en stor del liksom av viruset. Då kommer vi in på omikron här. Lars G undrar om det finns något vaccin som är uppdaterat för just omikron-varianten. Om det finns något som är bättre eller sämre. Ja, det är på gång. Så att vi skrev ju då, Sverige och de andra EU-länderna, vi skrev ju kontrakt med företagen redan förra året i somras. Med en möjlighet dels att fylla på med tredje dos och fjärde dos. Så vi har ju jättevolymer framöver, okay, i värsta fall. Och också att kunna trycka på en knapp för att uppdatera vaccinet. Och företagen har ju jobbat med det här under tiden. Så att det har gjorts en massa experiment med kombinationer. Så att en cocktail med alfa, beta, delta, gamma varianterna. Och det har man då testat i olika försök. Va? Och därför så är det inte så långt bort att gå till omikron. Så att vi kommer att fatta ett beslut här inom EU de kommande dagarna eller veckorna. Om det är så att vi ska ta fram ett uppdaterat vaccin. Och i så fall kan det komma redan efter 3 månader, så kanske i april och framåt. Va? Men då ska vi tänka på det att det kommer ju då för sent för den här vågen av omikron. Ja. Men det kan ändå vara värt att ha det av två skäl. Det ena är att skyddet mot omikron, även om man har fått det,
kanske inte vara mer än några månader. Att immuniteten är kortvarig. Då kan man ju drabbas igen av omikron. Det vill vi inte, va? Så att det finns skäl till att ha ett uppdaterat vaccin mot det. Och sen dessutom så är det ju sannolikt att nästa mutation, för det kommer ju nya varianter, är ganska besläktat med omikron. Så att det kan vara bra att ha en ny så här basgrund att stå på som bygger upp på en cocktail av de tidigare kända varianterna. Men av de vacciner vi har i Sverige nu, det är ju Pfizer och Moderna. Mm. Finns det något vaccin, vilket av de vaccinen är bättre mot omikron just nu? Skyddar bättre mot omikron? Det är ingen större skillnad, men alltså, en tredje dos har visat sig vara väldigt effektiv även mot smittspridning mot omikron. Så att det finns all anledning att ta den här tredje dosen. Och jag såg statistik här att det är ju jättemånga som inte har fått sin tredje dos än. Så att jag tycker verkligen man ska ta den möjligheten. Även om man har åkt på den här nu under helgen, det är många som har blivit infekterade, så tycker jag definitivt att har ni möjlighet att vaccinera er redan i januari eller februari så ska man göra det. Du sa ju det att vi ligger ju lite efter nu i den här omikronvågen med att just uppdatera vaccinen. Maria K här undrar, hur snabbt uppdateras vaccinen när det hittas nya mutationer och varianter? Ja, så det har jobbats då i bakgrunden, som jag sa, under hela hösten. Och faktum är att Moderna testade en kombination av originalviruset med beta-varianten, den som vi kallar för sydafrikanska först. De testade det i sina boosterstudier för att se om dos 3 skulle vara en kombination av original och beta. Men då var det ingen större skillnad, så att då körde vi på med samma, fast med halvdos som vi använder för Moderna. Va? Så det här arbetet har hållit på hela tiden i bakgrunden, och det är det som är hela poängen och är, eller en fördel med teknologin, med den här mRNA-teknologin, det är ju att det går väldigt fort att uppdatera. Det är i princip, jag har fått det beskrivet för mig som att du sitter vid datorn i princip och ändrar koden. För hela produktionen är densamma, allting är detsamma. Sen kommer det ta lite tid att testa och få godkännandet, och det är det som tar någon månad nu. Vi går vidare. Signaturen Annin undrar, eller skriver rättare sagt, jag fick en misstänkt allvarlig biverkan. Har nu ett intyg där det står att jag avråds från dos 3 och vågar inte heller ta den. Men intyget, med intyget tror jag att det ska stå, framgår diagnos och andra data. Tycker att det är oetiskt att jag måste visa, tycker du att det är oetiskt att jag måste visa det för en ordningsvakt om vaccinpass krävs? Ja, jag vet inte om jag kan svara på det. Alltså, vad vi har för regler i Sverige och vilka rekommendationer som finns, det har ju kollegor som hanterar. Så jag vet inte om jag kan svara på det. Men däremot så kan jag ju säga så här då, att det finns ju nu andra möjligheter för de personer som inte kan ta en tredje dos. Dels så har vi då, som du frågade tidigare, vi har ett nytt vaccin från Novavax som kanske kan vara aktuellt då för de personerna. Va? Och dessutom så har vi dessutom nu, om man skulle råka ut för att man blir infekterad, så finns det nya antivirala läkemedel som vi har fått, så piller som är väldigt effektiva och som snart kommer till Sverige också. Just, hur fungerar ett piller? Ja, det är lite mer traditionellt, och faktum är att man har ju lärt oss jättemycket inom virologin de senaste årtiondena. Vi har ju fantastiskt bra läkemedel mot HIV. Tyvärr är det så att vi har inte fått kunna ta fram något vaccin mot HIV och inget egentligt botemedel, men det är ju jättemånga, många miljoner människor som lever runt i världen med HIV utan symptom, lever ett vanligt liv. Och det är tack vare att vi har en massa antivirala läkemedel. Och det är den kunskapen, och även kunskapen från hepatit C, där vi har nya läkemedel. Det är den kunskapen som nu används för att ta fram covid-läkemedel. Men de sätter man ju in då tidigt, det vill säga efter att man har fått till exempel symptom, ett positivt test. Så att du är äldre, bor på ett äldreboende, kanske inte vaccinerad, eller du inte har tagit din tredje dos, och så får du symptom. Och du testas positiv, då skulle man kunna ge de här läkemedlen. Och det är någonting som då Socialstyrelsen nu jobbar med, att köpa in de här läkemedlen. Så hur långt bort är de här pillerna? Ja, de finns nu tillgängliga i princip i Europa, men dock i väldigt begränsad mängd. Det är precis som med vaccinen, att inledningsvis var det brist. Det tar tid att bygga upp produktionen. Så att just nu så är det kvoterat i princip för tillgången till varje land. Men det kommer att komma till Sverige? Det var mina kollegor har sagt på pressträffar och annat, att de är på gång. Men exakt när de kommer, det vet jag inte. Men det finns ett från MSD, Monopiravir, och så finns det ett från Pfizer som heter Paxlovid, som båda två är väldigt intressanta. Och de ger man just på det sättet där man ger dem, vi kallar det för post-exposure prophylaxis. Det är alltså profylaktiskt, att förebygga, men du tar det efter att du blivit exponerad. Just det. Vi fortsätter att följa
det helt enkelt. Mm. Vi går vidare till Petras fråga. Varför ges vaccin först vid 12 års ålder i Sverige? Ja, det är för att det inte finns ett godkännande ännu för yngre. Ja, det finns ett godkännande för 5-11 år, men Folkhälsomyndigheten som är ansvarig för det svenska vaccinationsprogrammet, de har inte kommit ut med den rekommendationen än. Barn 5-11 som är i riskgrupp, de får vaccin, tror jag, med start den här veckan. Mm. Det har börjat levereras den här veckan, vaccindoser ut i regionerna till de barnen. Men jag tror att en rekommendation kan komma snart vad gäller de övriga. Har du koll på vilken nytta det finns i att vaccinera just barn? Ja, det är en bra fråga. Därför att ibland har jag hört i diskussionen att man skulle vaccinera barn för att skydda de vuxna och de äldre. Men faktum är att du hade inte fått ett godkännande från Europeiska läkemedelsverket för barn om det inte är så att barnet självt har en nytta. Och vi har då ett syndrom som en del barn drabbas av. I synnerhet de som är runt 7, 8, 9 år. Som är ganska allvarligt, av covid-infektion. Så att det är en ganska tydlig positiv nytta, risk, kvot eller bedömning för användning på 5-11 år. Mm. Men som sagt, Folkhälsomyndigheten kommer att komma med rekommendationer väldigt snart. Mm. Nästa fråga kommer från Per Eriksson som undrar, kan jag ta en fjärde spruta då min tredje inte redovisats i mitt covidpass trots att jag tog den i november? Ja, ta kan du ju ta om du får en tid hos regionen, så är det inga problem. Däremot så kommer ju ditt certifikat kanske inte att säga då 4. Alltså, vi har många exempel på det här. Jag var på ett möte här och det var en man som gick upp och frågade. Han hade varit i Turkiet i somras och han kom därifrån och hade tagit då 2 sprutor med ett kinesiskt vaccin. Och så frågade han då, ja, vad gäller här nu? Ja, men du kan börja om från början här då i Sverige, så att säga, med 1-2 doser Pfizer Moderna. Så att det är svårt att få in de här inofficiella doserna i ditt certifikat. Så den där tredje dosen kommer kanske inte att dyka upp i något certifikat, men det spelar ju ingen roll då. Om man har 4 så är det då 3 i certifikatet. Men vad skulle hända i kroppen om man tog dos 4 nu? Ytterligare en boost, eller finns det några risker med dos 4? Nej, det gör det inte. Jag menar, nu har ju Israel, som ju hela tiden har varit lite experimentverkstad. Jag fick ju mycket frågor, jag tror vi pratade om det för länge sedan. Mm. Det känns som länge sedan. Den här pandemin har hållit på för en evighet, känns det som. Men inledningsvis så fick jag ju frågan då, när Israel började så tidigt. Och så här, ja, hur har de fått så mycket doser? Och då sa jag, ja, men det här är ett experiment, liksom. Det är experimentverkstad. De har gjort en deal med företaget Pfizer att de får jättemycket vaccindoser tidigt. För då kan vi nämligen följa det här. Och vi har ju lärt oss jättemycket. Det var ju baserat på Israels erfarenhet som vi till exempel då vi EU-kommissionen utökade avtalen. För vi visste att vi skulle behöva ge en tredje dos. Det här är ju faktiskt 3 dos vaccin. Mm. Det är ju så. Du får en fantastisk skjuts efter dos 3. Så att Israel lär oss ifrån och nu har de ju börjat då med en fjärde dos till de som är över 65 och riskgrupper. För du vill inte kalla det här boosterdos, eller hur? Man kan kalla det för det, men egentligen så skulle jag kalla det för att det är 3 dos vaccin. Och det, jag tycker det är viktigt, det här semantiken, ja, semantik, ordval, men det är viktigt därför att man ska inte, om man har tagit 2 doser ska man inte tycka att den här tredje dosen är någon liksom lyx eller det är inte så viktigt. Nej, det är jätteviktigt. För är det definierat som ett 3 dos vaccin och man bara tar 2, ja, då har du inte fullföljt hela behandlingen, så att säga. Det är som att sluta ta antibiotika efter 2 dagar när man ska ta det i 7 dagar. Nej, man ska fullfölja hela kuren. Mm. Jag är nästan 100% säker att vi har en fråga här om dos 4 också. Det har vi från Kristoffer Andersson här. Vi som tidigt fick dos 3 i riskgrupper där de sa att dos 2 går ut efter 6 månader. Kommer vi då att få dos 4 i mars när den börjar gå ur boosterdosen, skriver han. Det är för tidigt. Tyvärr måste jag säga så. Det är för tidigt att säga. Alltså, vi lär oss hela tiden. Normalt sett när man tar fram vaccin och läkemedel, då gör man massor med studier och så. Tar man reda på vad är det optimala programmet. Och det optimala programmet för de här vaccinerna, det kanske var att ge en dos och sen en andra dos efter 2-3 månader och sen liksom en tredje dos efter ytterligare 6 månader. Men det är bara att vi har inte haft tid att göra det. Vi har inte haft tid. Vi vill inte sitta och vänta i 5-7 år på att det här skulle utvecklas och optimeras. Utan vi vill börja använda det från början och därför så blir det lite så här ad hoc.
att vi liksom får justera rekommendationerna över tid. Så att det är för tidigt att säga då, men det är helt klart nu, en tredje dos är absolut nödvändig, inte minst mot bakgrund av omikronvågen. Mm. Sen om det blir en fjärde dos med samma, lite tveksam till när, om det skulle behövas, däremot ett uppdaterat vaccin om det kommer, kan ju då ha en fördel. Och då blir det liksom egentligen inte en fjärde dos heller, då blir det liksom ett nytt vaccin kan man säga, som man inför. Så du tror att vi är klara nu med kanske då tre doser? Ja, det är möjligt att vi är klara nu och att antingen så behåller vi samma vaccin och så får du en fjärde dos till hösten, eller så får vi ett uppdaterat vaccin som vi ger när det behövs, till sommaren eller till hösten. Vi får se. Vi behöver inte, om vi får nu nya vacciner i april, maj, juni, så behöver vi inte använda dem en gång nödvändigtvis. Vi har en sommarsäsong med lite spridning. Så de kan vi lägga på lagret och ta dem till hösten. Men om vi säger då det här nya vaccinet då, som kanske kommer det uppdaterade, är det en slags influensaspruta man tar årligen? Eller hur det kan bli på? Så, det är ju inte mot influensa. För nej, influensa precis. Är influensa. Sen hoppas jag då på att vi en dag kanske kan få ett kombinerat vaccin. Och även använda mRNA-teknologin mot influensa. Så det är, och faktiskt är att Storbritannien har skrivit ett avtal med ett av företagen, med Moderna, för leveranser hösten 2023 av ett kombinerat influensa- och covid-vaccin. Men jag tror att det är sannolikt att vi kommer att ha någon form av årlig vaccination. Mm. Och sen tror jag att vi kanske varje år, liksom med influensa, då uppdaterar det varje år. Så att det är alfa, beta, delta, gamma, omikron, och sen vet jag inte vad nästa bokstav är i alfabetet. Vi lär väl oss kanske snart. Nästa fråga är från Håkan. Tog min tredje dos igår. Om jag får covid om till exempel en vecka, kommer dosen då hunnit boosta mig mot en svårare infektion? Hur snabbt går det innan man får ett skydd? Jag tror att så här, det är en bra fråga. Därför att skyddet mot svår infektion och sjukhusinläggning, det har då, vad heter han, Håkan? Håkan. Det har Håkan redan. Därför att två doser ger bra skydd mot svår sjukdom och död. Omikron toppar upp det, eller förlåt mig, en tredje dos ökar skyddet ytterligare. Plus att det har en god effekt mot smittspridning. Så jag tror att här, skyddet är redan där mot svår sjukdom. Däremot så kanske han kan smitta, om han nu får det här, så kan han ju vara smittsam. Just det. Till andra människor. Nästa fråga kommer från Joakim. En kort fråga. Vad kostar en dos? Den kostar ungefär 200 kronor. 200 kronor? Mm. Det är ändå ganska mycket pengar. Är det mycket? Jag tänker vad det. Vad kostar handspriten? Vad kostar ett test? Jag ska faktiskt gå och göra ett test här efteråt för att kunna resa hem. Jag bor i Schweiz. Ja. Och för att kunna resa hem så måste jag testa mig, även om jag är fullvaccinerad. Jag är trippelvaccinerad, men jag måste ändå testa mig. Så är det. Det beror ju på testen såklart vad de kostar. Men... Jo, men jag menar, det kostar ju 1000 kronor för att betala. Ja. Så att... lite perspektiv på det här. 200 kronor för en vaccindos, det är inte speciellt mycket. Nästa fråga kommer från Anna B. Hej Rickard, tog dos 3 den 28 december och drygt en vecka senare blev jag sjuk i covid. Påverkas vaccinet av det här? Att inte fick boosta 14 dagar innan smitta? Eller är det tvärtom en jätteboost med antikroppar? Påverkas vaccinet om man blir sjuk efteråt? Nej, alltså vaccinet, du har ju tagit vaccinet, vilket gör att de där små mRNA-bitarna som ger någon form av ritning då för proteiner, så att de är ju redan inne i kroppen och gör sitt jobb. Och det är ju så att efter dos 1 har man inte så där jättebra skydd. Efter dos 2 får du jättebra skydd efter 2 veckor. Så skulle man då i den perioden, efter dos 2, de där första 2 veckorna, bli infekterad. Ja, men det är, visst, jag hoppas ju innerligen att den här personen inte blir svårt sjuk. Men det är ju bra för immunsystemet. Mm. För du får ju liksom ytterligare en. Det är nästan som 2,5 dos, 2,5 då. Du får 2 doser och så får du ytterligare en halv kanske då av naturlig infektion. Så att, det finns inga problem med det i sig själv. Lindis undrar här, på tal om piller och sprutor, kommer man få möjlighet att ta vaccin genom nässpray framöver för oss som har svår fobi för nålar? Är ovaccinerad enbart på grund av stickfobi? Ja, jag hoppas det. Men, och det finns ju faktiskt influensavaccin som man ger på det sättet. Mm. De har inte varit så otroligt effektiva, men det finns ju den tekniken. Så att det jobbas ju på det här. Det jobbas på flera olika tekniker. Det jobbas också på en teknik som är att man tar det genom huden faktiskt.
Hur då? Ja, det ser ut som ungefär en sån här som vad heter en sån här som man hårborttagningsmaskin liksom som man kör med. Och så trycker man in liksom på något sätt proteinbitar, eller det, i det här fallet faktiskt DNA-vaccin som man använder på det sättet. Så att det pågår jättemycket forskning fortfarande på nästa generation av vaccinteknologi. Och då tror jag det kommer att bli att just effektiviteten kanske inte blir så mycket högre, för de här mRNA-vaccinerna är ju så otroligt effektiva. Men just det här med det ska vara praktiskt, du ska kunna förvara det i vanligt kylskåp, du ska kunna undvika spruta och så vidare. Så att, och till och med tablettform finns ju de som forskar på. Men just nässprayen, det är inte i närtid vi pratar? Nej, tyvärr inte i närtid. Men annars är det ju väldigt smart, därför att det är ju där viruset kommer in. Även om du ser en hel del av replikationen av viruset systemiskt, som vi säger, i hela kroppen, så är det ju det här det kommer in. Så att det första försvarslinjen, så att säga, är ju egentligen i andningsorganen. Men funkar det som att man sätter stopp för viruset redan där man andas in det? Ja, men så är det. Idag är det så med de antikroppar som man får efter mRNA. De är ju inte bara i blodet, utan de finns ju även överallt. Va? Så att det är ju det som är... De här vaccinerna skyddar jättebra mot svår sjukdom och död. Men de har ju också, åtminstone inledningsvis, ett jättebra skydd mot att överhuvudtaget få några symptom. Och det är ju tack vare att skyddet finns då redan här. Mm. Redan i andningsvägarna och i lungorna, så att säga. Nästa fråga kommer från signaturen Hege. Det är en lång fråga. Hej, jag är gravid i vecka 18 och ska enligt planen ta dos 3 i mitten av februari. Jag arbetar i skolan och känner oro för den ökande smittan och för att jag snart kommer anses vara i riskgrupp från och med vecka 20. Finns det möjlighet att ta dosen tidigare? I Norge till exempel har de förkortat intervallen till 4 månader och gravida prioriteras. Ja, den här generella frågan om vilka rekommendationer man ger till gravida kvinnor, den vill jag inte gå in på, för det är mina kollegor på Folkhälsomyndigheten som har hand om det. Mm. Och jag vet faktiskt inte exakt vad de ger för råd. Däremot så har jag ju hört nu från kollegor att det finns en stor flexibilitet på regionerna. Att man faktiskt, om man har bra argument, så kan du få komma tidigare. Just det. Ja. Annars får vi ta med oss den frågan på torsdag på Folkhälsomyndighetens pressträff. Nästa fråga kommer från signaturen MM. Tidigare har man haft ett procenttal på hur många som ska vara vaccinerade för att uppnå flockimmunitet. Man pratade först om 70% och sen 80%. Har man nu släppt det här helt och tänker endast att alla ska vaccineras? Eller vad är tanken kring flockimmunitet i dagens läge? Ja, men som den här läsaren, tittaren skriver, det är en bra fråga. Därför att vi pratar ju väldigt lite om flockimmunitet dessa dagar. Det gjorde vi mycket i början. Ja, och jag hör inte mycket kring det. Därför att realiteten är väl den att antingen så vaccinerar man sig och man fyller på med flera doser, eller så blir du sjuk. Det finns inget alternativ. Så att jag vet inte om det begreppet är relevant nu egentligen. Vi har fortfarande en hel del kvar att göra i Sverige. Vi har kanske 1,5 miljon människor då, som är över 12 år, som ännu inte har vaccinerat sig överhuvudtaget. Och det är ett bekymmer, och de tar ju väldigt stora risker. Jag menar, tittar vi nu då, det är ju 90% av de som nu ligger på IVA är ju ovaccinerade, va? Det var ju för sig en uppgift från Spanien. Jag har inte exakt svenska siffran. Det var min kollega i Spanien som berättade igår. Så att just nu så om man tittar på allvarlig infektion, så är det ju de ovaccinerade. Då har jag en våg av väldigt allvarliga fall bland ovaccinerade. Så att, och jag förstår allvarligt talat inte vad alla människor väntar på med all den här erfarenheten. Mm. Som jag sa förut, det är 1 miljard människor som har fått de här vaccinen. Men du säger det att det är fler ovaccinerade på IVA. Men vi har en fråga här från signaturen S som undrar om också ovaccinerade smittar mer än en vaccinerad. För vaccinerade kan ju också smitta och bli smittade. Ja, det forskas, det kommer ju hela tiden. Varje dag är det ju 5, 6, 7, 8 olika publikationer som man måste ta del av. Men det är ju helt klart så att om man är vaccinerad med 2 eller 3 doser spelar i det här läget då, i den här frågan, ingen roll. Därför att du har alltså betydligt mindre smittspridning från de som är vaccinerade jämfört med de som är ovaccinerade. Det ser vi. Men sen hur stor den skillnaden är, det finns lite olika uppfattning och olika datum. Nästa fråga kommer från Oliver som skriver: vad är det de
som gör, vi ska se här. Vad är det som gör att vaccinet kan hitta och skydda mot nya varianter som den inte är skapad för att kunna? Så ska det vara. Jo, men det är ju för att det är så här. De här vaccinen riktar sig mot det här så kallade spikproteinet. För att när viruset kommer till en mänsklig cell så ska det liksom... Det är som en spruta egentligen. Den ska liksom injicera sitt genetiska material. Och då är det det här spikproteinet som då binder. Och då är vaccinen utformade så att du får ett stort antal antikroppar mot olika delar av det här proteinet. Och även om det blir liksom några sådana här mutationer, det är ju inte då förändringar i aminosyror, protein består av aminosyror, så det är liksom några positioner som har ändrats. Om man tittar på, det finns en karta på det här ganska elegant, med liksom man ser alfa-förändringarna, beta, delta och så vidare. Och omikron är då alla de tillsammans plus några till. Va? Men kroppen har ju antikroppar mot alltihop och inte bara mot de snuttarna som är förändrade. Så det är ju inte så att vaccinet på något sätt liksom lever i kroppen och förändrar sig eller anpassar sig. Utan det är vårt immunsystem som är så otroligt fiffigt att det klarar av. Och nu pratar vi väldigt mycket om antikroppar, men vi ska inte glömma bort att det här underliggande skyddet som är celler, T-celler, det är ju de som får oss att undvika svår sjukdom och död. Därför att om antikropparna inte finns där så kanske du blir infekterad. Men du dör inte av det, därför att du har ett väldigt starkt immunförsvar. Mm. Nästa fråga kommer från Marcus. Hej, jag har en 12-årig son hemma som jag är tveksam till att vaccinera. Vad vet vi om biverkningar på längre sikt för barn? Och hur bra skydd har barn naturligt mot att bli allvarligt sjuka? Och nu har vi ju vaccinerat jättemånga barn. Mellan 12 till 17 kan jag inte på rak arm, men om vi tar de som är något yngre då, 5-11, så är det ungefär 8 miljoner barn som har blivit vaccinerade. Världen över som har blivit vaccinerade. 8 miljoner. Och inga problem. Faktiskt inte ett enda fall. Det var lite uppmärksamhet kring det här med myokardit, alltså hjärtmuskelinflammation som man såg hos några. Framförallt yngre kvinnor. Runt 20-30 så här, det var ett antal fall som man såg. Och inte sett ett enda fall i USA bland 8 miljoner vaccinerade 5-11-åringar. Så att det ser väldigt bra ut alltså. Nästa kommer från signaturen MS som undrar, funkar tester där man tar blodprov? Jag antar att personen menar covid-tester där man testar med ett stick i fingret. Ja, det är lite annan teknologi. Alltså det, poängen med att man har den här, antingen har du den här obehagliga stickan eller att som du har nu på flera ställen, du har de här spottesterna där man gurglar i munnen och så här. Det är ju just att det är där man vill se om det finns då virus. Så att jag är lite osäker på om blodprovstester är så relevanta egentligen i det här sammanhanget. Men det får du fråga någon som är testexpert. Jag kan det här med vacciner bättre. Det får vi göra. Nästa kommer från signaturen Bob, eller B&B. Varför envisas ni med att säga att vaccinet ger ett bättre skydd än naturlig immunitet? Därför att det ser vi ju. Det finns ju jättemycket data på det ifrån Storbritannien. Och, men om vi tittar nu i Sydafrika nu med omikron. Halva Sydafrikas befolkning har ju varit infekterad naturligt, då, om vi kallar det för det. Av jag gillar inte riktigt det där ordet, för det är på något sätt naturlig immunitet. Ja, men det är på något sätt, det är ett korrekt begrepp, men det leder liksom tankarna till att det skulle vara bättre. Jag menar, allting som är naturligt är väl bättre dessa dagar, eller hur? Men i alla fall naturlig immunitet, så att halva Sydafrikas befolkning har ju varit infekterad många gånger. De har haft både originalen och de har haft beta som de hade mycket av, och sen har de haft delta, och nu får de omikron, så de är ju inte skyddade. Nej. Så att jag tycker att det, man behöver inte gå längre än att bara titta på verkligheten. Det är samma sak i Storbritannien, samma sak i USA. De som har varit infekterade förut, de åker ju på det här. Och illa dessutom. Och inte för att det här naturliga då, skyddet är inte alltid så himla starkt.
Vi ska snart börja avrunda, men vi hinner med några frågor till. Mia undrar, hur länge är man smittsam om hosta och påverkat allmän tillstånd efter 2 veckor? Om man har hostat och haft ett påverkat allmän tillstånd efter 2 veckor, eller om man inte har det då, är man inte smittsam då? Alltså det finns ju nu mycket studier på det här. Och allting, när jag svarar nu så svarar jag om genomsnitt. Ja. Och vi ser nu med omikron att det är ju då väldigt smittsamt. Och det är också smittsamt under en kortare period. Så det är ju i princip dagen innan du får symptom. Det är då du smittas som mest. Och sen smittar du i genomsnitt typ 2, 3, 4 dagar. Så att det är därför till exempel då som i USA nu så har man kortat ner då på de här karantänsreglerna. Så att man säger att efter att man har haft symptom så ska man vara hemma i 5 dagar, säger man. Men efter omikron. Mm. Jag tror de flesta länder i Europa fortfarande säger 7 dagar och sånt där. Så att, men däremot så är det klart att det kan finnas vissa personer som är smittsamma 14 dagar efter, men de är inte många. Nej. Så att i genomsnitt är det man ska räkna med att det är någonstans där 5-10 dagar. Sen har vi Jenny som skriver, jag upplever att det är svårt att få tid att vaccinera sig i Stockholm. Det finns inga lediga tider. Även vid bussarna är det väldigt lång kö. Cirka 2 timmar får man stå i kö utomhus. Varför har det blivit så mycket svårare att få vaccin nu? Ja, jag vet, jag kan inte egentligen svara på det. För att mitt jobb är att få in vaccin i Sverige. Sen så är det mina kollegor som jobbar med att få det att fungera. Men jag måste säga att regionerna har ju startat upp det här igen, tycker jag, på ett fenomenalt sätt. Jag menar, det vaccineras nu kanske mer än 500 000 människor i veckan. Va? Vi är inte riktigt i den kapacitet som vi hade i våra somras, men inte långt därifrån. Jag kan inte svara på det. Men det skiljer sig lite grann i landet också mellan de olika regionerna, hur lätt det är att få en tid. Vi får ta det vidare. Vi har Maja som undrar, när kommer man att få välja vilket sorts vaccin man tar? Jag är ovaccinerad och vill bara ta det proteinbaserade vaccinet när det kommer. Ja, du frågade mig tidigt här om Novavax-vaccinet. Sen får vi ytterligare ett proteinvaccin under vårkanten från Sanofi och GSK, som också är proteinvaccin. Och jag menar, ett skäl till att vi och att Sverige också då köpte in de här proteinvaccinen. Dels är det de då där mRNA-vaccinen, flera doser, inte fungerar. Till exempel de som har väldigt nedsatt immunförsvar. Men sen var ju ett argument också att det finns de som har fundamentala invändningar mot den här nya genetiska teknologin. De kanske inte är så jättemånga. Men det finns. Det finns uppenbarligen. Va? Och jag hörde häromdagen, pratade med en person som sa det. Jag hade bekantare där, 2 personer, familjen, man och hustru. Båda hade sagt att de har suttit och väntat på de här proteinvaccinen. Vilket jag tycker var väldigt riskabelt att göra. I synnerhet om man är lite äldre. Men nu kommer ju det här vaccinet, Novavax. Och vi får se vad rekommendationen är från Folkhälsomyndigheten, men jag är ganska övertygad om att just den här personen kommer att kunna bli erbjuden det vaccinet. Sen får vi se om det här kommer att finnas då i hela landet utspritt på hyllan, eller om det här är mer av en beställningsvara. Just det, men blir erbjuden, men kommer hon få välja vilket vaccin hon vill ta? Ja, i det fallet blir det ju lite grann av ett val faktiskt. Men i övrigt så tror jag att man generellt sett i de flesta länder har velat undvika en situation där man ska behöva ha liksom en palett av vaccin när man ska välja Pfizer, Moderna och så vidare, för att det är liksom inte praktiskt görligt. Och just när det gäller de 2 vaccinerna så är det ingen skillnad i princip. Pfizer och Moderna är lika bra båda 2. Roger Ingvarsson undrar, dagen efter min 3:e dos som var Modernas vaccin så blev jag covid-positiv och smittade mina vänner. Kan det vara vaccinet som gjorde att jag blev sjuk? Nej. Alltså det produceras ju inga viruspartiklar, utan den här ritningen som mRNA är egentligen är ju för proteinbitar, och de är ju helt kan ju inte smitta. Så du måste ha ett helt virus som liksom, så det är omöjligt. Det är helt omöjligt. Så att i det här fallet ser det väl så att den här personen har haft oturen att bli vaccinerad samma dag som han blev smittad kanske. En sista fråga tycker jag ändå att vi tar med oss. Det är Kristin som frågar, kan det komma nya mutationer som nuvarande vaccin inte alls biter på? Hur snabbt kan det i så fall ett nytt vaccin tas fram? Ja, jag tror det är osannolikt att det är osannolikt att det skulle dyka upp en variant med mutationer som vaccinet har noll effekt mot. Det har vi ju sett nu.
med alfa, beta, delta, gamma och omikron att vaccinen har bra effekt. Men det är inte omöjligt, det är osannolikt. Ja, men inte från en dag till en annan. Det går inte till så, utan det är ju liksom, de här är ju besläktade med varandra. Det är som ett stamträd egentligen, med Wuhan och så är det alfa och så blir det beta och så blir det delta. Och omikron har ju då liksom tagit till sig lite av alla de här olika släktingarna. Så att det helt plötsligt skulle dyka upp någonting som är helt annorlunda, det är mycket osannolikt. Men den andra delen av frågan är ju att det går ju då i princip på 3 månader att uppdatera ett vaccin. Och vi har ju nu produktionskapacitet, så att om vi trycker på den här knappen, och jag hoppas att vi slipper trycka på den här allt för ofta, men om vi trycker på den här knappen så tar det då 3 månader, och sen kan vi i princip under en 2-månadersperiod få tillräckligt med vaccindoser till hela befolkningen, om det skulle behövas. Jag hoppas vi slipper det. Men vi har ju kapaciteten, vi har kontrakten och vi har teknologin. Jag sa att det var sista frågan, men vi tar en allra sista här. Mårten A undrar, har alla länder i världen tillgång / råd med vaccin nu? Nej, det är ingen bra situation. Alltså nu är det faktiskt, det är något bättre än vad man kan tro ibland från rapporteringen. Jag lyssnade på ett nyhetsinslag igår, en podcast om det här, och fick höra om man tar till exempel i Afrika. Så tar du 2 närbesläktade länder, eller ja, grannländer mitt i Afrika. Gamla Zaire, alltså republiken Kongo. Där är det mindre än 1% som är fullvaccinerade. Men i Rwanda, som ligger precis bredvid, så är det 45% som är fullvaccinerade. Så det är en kombination. Det är egentligen inte... Ja, det finns fortfarande brist på vaccin i världen, men det är inte det enda skälet till att det är så dålig vaccinationstäckning. Vad beror de skillnaderna på? Ja, det är också ett frånvaro av hälso- och sjukvårdssystem. Mm. Du ska få ut de här vaccinen. Och det har ju alltid varit en utmaning, även när det gäller barnvaccinationsprogram och annat, att man har en jätteutmaning. Så om vi tar Sydafrika då, Sydafrikanska republiken, så har ju de inte haft vaccinbrist på ett bra tag. De har haft gott om vaccin, men de har haft en vaccinskepsis i landet. Och de ligger väl någonstans nu på 40-50% någonting, tror jag, i vaccintäckning. Vilket ju är bättre än vissa EU-länder till och med. Så att det här med en kombination av brist på vaccin och att det är en motvilja i befolkningen på många ställen, fortfarande tyvärr, vilket jag är mycket bekymrad över. Och inom EU, att vi har länder som Bulgarien och Rumänien med vaccinationstäckning som kanske bara är 25-30%, det är inte bra. Jag tänker siffran i Sverige, det är 86% som har tagit en dos, 82,2 2 doser. Är du nöjd med de siffrorna? Nej, de borde vara ännu högre. Tror ni att ni kommer kunna nå fler? Eller har ni nått kulmen av de ni kan nå? Det vi har sett är intressant nog. Jag pratar med mina EU-kollegor hela tiden. Och hör ju då hur några kollegor trodde då så här i oktober-november att de liksom hade stannat någonstans på 70-75%. Det har accelererat. Och en kombination av hur man använder de här covid-bevisen. Jag menar, vill du gå på restaurang eller vill du gå till jobbet i Italien till exempel, så måste du vara vaccinerad. Det räcker inte att testa sig. Du kan inte åka skidor i Alperna längre om du inte är vaccinerad. Så det har liksom gett en enorm skjuts. Så att jag hoppas ju att de där 1,5 miljonerna personer verkligen går och tar sin dos. Jag tycker inte det finns något skäl att vänta. Och omikron är ju bara en påminnelse på att det är inte över än. Precis. Dystra smittorekord och nya restriktioner. När är pandemin över? Den kommer att glida över i något nytt normalt, som är att det blir helt självklart för oss att liksom varje november går vi ta en spruta. Och då är det kanske då både mot influensa och covid. Och kanske lite RS-virus och lite vanlig förkylning dessutom. Tänker man kan bli av med det. Kommer det vara så redan i höst? Nej. Uppdaterade vaccin till hösten tror jag på. Men den här supercocktailen mot allting luftvägsinfektionsmässigt, det kanske dröjer ett år till. Med det så sätter vi punkt för den här sändningen. Tack så jättemycket för att du kom hit och svarade på era frågor där hemma. Vi får också hoppas att ni fick svar på dem. Allt om coronapandemin och mycket annat hittar ni som vanligt på aftonbladet.se. Tack så länge.